Det är min dag idag. Ja, er? Ja. Sköna diskussioner. Gör ni det? Ja, men det är underbart. Tar du en snaps? Nej, jag vill inte ha snaps. Lägg dig i morse. Så äkta skräckslagen. Jag kan ingenting. Jag har inga idéer, ingenting. Kör vad du vill. Hon tar upp en burk curry och häller över. Jag tycker inte hon ska vara naken i tv. Stjärnorna på slottet. Annandag jul i ettan.